start! Alla i vattnet! 10 seconds! 5, 4, 3, 2, 1, go! Thank you.
Jag har haft roligt och banan är fantastisk. Att man har mycket att titta på under löpningen. Det har varit en kalasdag. Jättetrevlig bana. Jättetrevlig bana. Det är en bra bana. Jag tycker det är kul att simma här. Och så är det en fin löpbana. Platt och bra. Passar mig. Och bra förhållanden då? De lovade störtregn så sent som igår eftermiddag, så man får nöjd med att det inte kommer en droppe. Härligt. Lite goodiebag och tatt för det och lite mat också. Perfekt. Ja. Fin bana. Fruktansvärd löpning. Men det, banan var fin. Jag var lite trött. Trevlig dag. Bra förutsättningar. Det blir inte så mycket vågor här i kanalen. Och löpebanan också trevlig. Mycket grus. Någon liten backe, men annars bra bana. Jättemycket efter loppet här nu. Det var ju både bröd och cola, sportdryck, kaffe, godis. Utmärkt. Skönt vattnet, skön löpning. Ja, det är trevligt. Det var ju lite folk längs med kanten här, så det är ett trevligt lopp. Det här var bra. Jag tycker jag. Ja, det var bra.